Johan Elliot, slalomfantasten. Snyggt Johan. Snyggt, snyggt. Det lux, snyggt. Johan Elliot. Oj, oj, veckans. Snyggt Elliot. Bra Johan, snyggt. Snyggt. Supersnyggt. Johan Elliot, åk 6. Nere på skär, kanta tidigare. Fötterna. Oj, oj, nu är det sent. Ja, det är snyggt. Kom igen, Elliot. Ja Johan, snyggt, snyggt, kolla! Johan, tidig plastryck, plastryck, nu! Plastryck, nu! Nu! Elliot. Oj, oj, veckans smak. Hoppsan så! Det var veckans i alla fall.
examensort för dagen. Snävinkel. Trippla snävinkel. Åja, för snävinkel. Åja. Snyggt Johan, snyggt! Jättesnyggt! Oj, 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 äckans!